Det är fortfarande onsdag den 5 maj. Men jag ville bara berätta för er trogna tittare på landsvägsrapporten att torsdag, fredag, lördag och söndag så kommer jag inte att hitta någon landsväg. Jag befinner mig i centrala Stockholm och centrala Norrköping utan landsväg. Så därför får landsvägsrapporten komma tillbaka måndag i nästa vecka. Nya, färska, friska vindar från Huskvarnas landsvägar. Tack och hej!